Tjena allihopa, idag är vi på en plats som heter Ön, tror jag. Ja. Och den här sjön har jag förlorat så otroligt många drag och andra fiskegrejer. Ja, som ni ser så har jag min GoPro och snorkel och allting. Så jag tänkte att vi dyker ner här och ser vad vi kan hitta för något intressant. Se om vi kan hitta lite skatter i den här ån, eller i den här sjön. Det är en sjö va? Det måste vara en sjö. Ja, i det här vattnet. Så jag tycker vi kör och så hoppar vi i plurret.
där ja. Nu har vi varit nere i vattnet och hämtat upp en jävla massa grejer. Nu ska ni få se allting jag har så här fiskat upp. Här har vi en utan krok, en med krok och sen de här äckliga, alltså de är fan vidriga. Den här var i alla fall fräschare. Den här däremot har ju legat ett tag. Usch. Och den är med. Den här är nice. Den har faktiskt lite tyngd och den väger ju ganska mycket med. Den här är bara äcklig. Massa, ja, jag vet faktiskt inte. Drag helt enkelt. Sen massa spinners. Jag har ingen aning vad det är faktiskt. Men det här vet jag vad det är. Det är till hundar. Såna här bollar. Och tennisbollar. Och en sån här cool grej. Som här svingar. Den här måste ju vara den fetaste. En liten Iron Man. Och sen en väldigt gammal och förstörd tändare. Det här var allting som jag hittade på en timme. Ja. Så om ni vill se mer av det här så se till att lämna en like och så skriv någonting på kommentarerna så ses vi i nästa video så peace out!